Ja du Tom Paolo, sitter du i landslagströja? Det trodde du inte för ett tag sedan. Nej, det hade jag inte planerat. Men det är kul. Vad har du gjort sen du lade ner den aktiva tränarkarriären? Ja, jag har klippt gräs. Jag försökte lära mig spela golf med väldigt liten framgång och passat barnbarn. Det är väl i stort sett. Har du saknat att stå på fotbollsplan? Jag stod i 40 år precis på träningsplanen. Den, när jag bestämde mig slutet i Trelleborg så kan jag sakna, kan inte det så himla mycket. Men att ha någon kontakt med fotbollen, det har jag saknat. Trodde du att du skulle få det då? Med tanke på att du inte fick någonting på en period? Nej, men jag var väl rätt så tydlig med att jag hade slutat vara tränare. Så att det var väl ingen skräll. Men det här är en både stimulerande och rolig. Plus att... ett sätt att ge tillbaka lite grann, för jag har haft mycket roligt och lärt mig mycket med genom förbundet genom åren. Så att, jag tyckte på något sätt att det var, ja, inte en skyldighet, men det var roligt att kunna jobba. Var det många som ringde då och frågade, kan du komma och hjälpa oss eller jag tänker på klubbar? Alltså. Jag har varit lite klubbar som varit i trångmål, ja. På höstarna. Men jag har varit konsekvent sagt när det är helt meningslöst och sådana paniklösningar. Jag har hjälpt en ung tränare i Malmöklubb, eller Lomma, Nike. Jag har varit lite mentor för honom. Ja. Vad är din huvudsakliga uppgift i den här rollen? Ja, den är väldigt enkel att beskriva. Det är att bevaka Frankrike och Holland. Bevaka dem, lämna rapporter, analyser till Peter och Janne. Hjälpa dem att klippa ihop videomaterial som ska visas för spelarna i genomgångar. Plus att kunna vara, om de så önskar, ett bollplank. Vad tycker de om rollen och vad tycker de om uppgiften? Ja, den är jätterolig, för det är ju inte det som jag har gjort i alla år som tränare. Jag har åkt runt och tittat på motståndare, så det är liksom inget nytt och det är stimulerande. Finns det, eller fanns det någon sen tidigare någon kontakt mellan dig och Jan Andersson? Har ni liksom haft kontakt? Han har ju varit min assisterande i Halmstad i 3 år. Så att vi har stötts och blötts på många plan. Så att vi har haft mycket, mycket trevligt tillsammans. Och när han väl var det, tänkte du då att en dag så kanske den grabben blir någonting? Ja, det tänkte jag nog. För att han var, att gärna hade kompetens och en begåvning att bli en duktig tränare. Det var jag nog rätt så tidigt klar på. Han var jätteduktig matchcoach tyckte jag, jätteduktig på bänken. Duktig på att driva träning, så att det kunde jag absolut räkna ut sen. Att han skulle bli förbundskapten, herregud, det kan inte så lätt att räkna ut. Finns det någonting i den här generationen fotbollsspelare i Sverige, tror du, som kan bli någonting utan en stor superstjärna som vi har haft de senaste åren? Det återstår att se. Det är det som är den spännande uppgiften nu. Det tror jag. Alltså, svensk idrott har ju alltid... svensk fotboll har ju gått i cykler, men det har alltid kommit fram bra generationer. Och den generationen vet vi inte var det tar vägen. Men varför skulle inte det kunna kliva fram ett antal bra spelare ur den här generationen också? Men det är svårt att säga om. Men att vi får se ett bra landslag framöver, det är jag ganska övertygad om. Om det sen blir så att man tar medalj i VM eller EM, det kan jag inte svara på. Ska det bli kul här? Ja, men det är roligt. Redan jag har... Jag var i Holland igår som sagt, och det var väldigt, väldigt roligt att känna att lukta fotboll igen. Och vad har du att säga om det Holland du såg? Ja, Holland är ett klassiskt lag med en klassisk spelstil. Men återgång till den klassiska holländska spelstilen idag tycker jag. Under Van Gaals ledning så var det rätt så defensivt. Fembackslinje. Idag är det rätt så traditionellt 4-3-3 igen. Med mycket possession-fotboll, flyttar bollen jättesnabbt, det går undan. Alltså, spelarna är ju väldigt, väldigt drivna och drillade i sin teknik. Men såklart finns brister i ett ungt lag också, precis som Sverige.
Var det bra eller dåligt att de förlorade mot ett Grekland som har haft oerhörda problem senaste år? Jag tror inte det är någon nackdel för Sverige att de förlorar. För att förlorar du så ställs det väl lite frågetecken och lite tvivel på sin förmåga. Så det behöver inte vara någon nackdel, även om jag förstår vad du menar. Du tänker på dåligt genrep och så vidare. Men de var bra i 25 minuter, var de riktigt bra. Sen var de okej, men inte så att man behöver vara jätterädd för dem. Tom, hur aktiv kommer du vara i samband med de svenska matcherna, alltså när Sverige spelar, som exempelvis nu på tisdag? Jag är i Vitryssland. Ja, okej. Okay. Då fattar jag att du inte kommer vara så aktiv. Ja. Nej, men tanken är att jag ska alltså vara en bevakare och se de här matcherna. Så jag kommer inte vara närvarande när Sverige spelar, utan kanske någon gång. Så att det är... Annars hade man gärna haft dig på läktaren, resandes, skrikandes, försvarssida! Jaså? Ja, men det är länge sedan. Jag tror inte det hade bitit nu längre. Allting har sin tid.